Men hur läget som oss med Sompe och välkomna ska ni vara till en ny liten kanske Global Offensive vidare idag. Så ja, idag kom det en ny uppdatering på CSGO som jag tycker verkar vara sjukt nice helt enkelt. Och jag känner att vi gör en video om liksom uppdateringen och snackar lite om den, vad jag själv tycker om den. Och så kan ni gärna skriva i kommentarsfältet om vad ni tycker om den. Så ja, och det är en after commentary, så det är inte live commentary som ni säkert har märkt. Idag spelar jag på banan Inferno och Mirage. Och jag spelar med R8 Revolver då. Och försöker lära mig den, jag tycker den verkar vara sjukt svår. Eller så, den är väldigt OP. Den one-shotar upp i magen nästan varje gång. Eller så drar man 99 eller 98 eller sådär. Annars i huvudet är det alltid one-hit. Så det är verkligen en sjukt OP revolver. Och den här kom då i nyuppdateringen. Och den kan du replacea istället för vad är digen. Och ja, jag tror faktiskt jag kommer göra det i början eftersom den är väldigt... jag tycker den är lite mer OP, den är lite enklare att hantera tycker jag på något sätt. Men den verkar sjukt nice. Och sen har det ju kommit en ny case med massa nya skins. Det finns ett skin till revolven, R8 revolven då som den heter. Och det är ett rött skin, så det är ganska så här, alltså det är så här liksom, alltså själva skinnet är inte rött, alltså det är liksom rött på lådan om ni förstår. Det är svårt att förklara, men ni förstår vad jag menar. Och jag tyckte skinnet var ganska snyggt också, så man får väl försöka få den i caset, eller inte, kappa. Men ja, vad har de gjort mer uppdateringar då? Jo, de har ändrat så man kan ta en timeout i när du spelar en komp, så kan du kalla en vote för en timeout. Jag tror du kan göra en på T-sidan och en på CT-sidan, jag är inte helt hundra. Vilket jag för tycker är riktigt nice. För ibland kan man liksom behöva ta en timeout med sina kompisar eller vilka man spelar med och bara behöva snacka ihop sig vad man ska göra för taktiker ifall det går dåligt och man liksom förlorat många runder på raken. Så jag kan känna att det är faktiskt en riktigt bra grej att de har lagt till det liksom. Varför skulle de inte ha det, känner jag. Så ja, det är en bra grej tycker jag. Sen har de också addat så att när du plantar bomben så sprängs den efter 40 sekunder. Så innan var det liksom 45 sekunder om jag minns rätt. Eller så var det 50, jag är inte helt hundra. Men nu är det i alla fall 40. Och jag vet inte riktigt om det är bra eller dåligt. Det vill säga, alltså jag bryr mig inte så jättemycket om det. Jag vet att e-sport matcherna, då har det varit 35 tror jag. Och jag tyckte det stod någonstans att de också skulle få det till 40. Så att de inte kommer ha 35 längre. Men det är inte helt hundra om. Men det är i alla fall 40 sekunder tills bomben sprängs. Nu är kompmatcherna. Så ja. Och sen så har de också ändrat lite så här nya sprays och recoils. Jag tror det är svårare att spraya på långt avstånd med AK och M4 och det. Lite sånt har de också ändrat uppdateringen. Och sen är det lite andra grejer. Men det här är det jag kollar på i alla fall. Och jag tycker i alla fall det låter som en riktigt nice uppdatering. Ingenting de har försämrat riktigt skulle jag inte säga. Så ja, det var nog det. Men förra tycker jag uppdateringen verkar riktigt nice. Så ni kan jättegärna kommentera i kommentarsfältet om ni tycker uppdateringen verkar nice. Och vad ni tycker är bra, vad ni tycker är dåligt och sådär. Så det vore kul att läsa det. Men ja, annars får ni inte glömma att lämna like på videon. Om ni tyckte sådana här videos var bra. Eller alltså om ni vill ha fler sådana här videos i framtiden. Där det kommer nya uppdateringar eller vad som helst. Och ni får gärna prenumerera på kanalen om ni är nya. Så missar ni inga videos i framtiden. Så syns vi i nästa video. Ha det bra och hej då. Peace.